skrivit omkring dikt. En juldikt som heter Ett barn utsatt idag. Och det, den har tonsats av Marina och Margarita och framförs nu i sin helhet. Rödaktigt lyktsken glänser på frusen trottoar. Långt bortom tidens gränser ett ögonblick jag var. Jag hörde bortom tunga grå fält och vattendrag en herdeskara sjunga. Ett barn är fött idag. Jag hejdar mig och tänker, står jag i hörnet kvar? Rödaktigt lyktsken blänker på frusen trottoar. Mitt öra blåsten piskar med kalla gisselslag. Men djupt i mig det viskar. Ett barn är fött.